och välkomna till GTA! Hej, hej! Vi ska spränga lastbilar. Kan du ta A så slipper jag åka över hela berget? Kan du ge fan på att du... Wow! Oh, jäklar! Jag råkar boosta rätt in i ett räcke, det var inte meningen. Du har MK1 för du glömde sätta... jag glömde byta. Ja. Det här är någon sån här duggande uppdrag du hade, eller Miss Baker heter det väl? Miss Baker, det är nummer 5 av 6. Vi skulle köra igenom alla de här för att det ger extra betalt första gången man kör dem. Tror du hon luktar bullar? Ja, tror jag. Ja, bra. Spräng den. Tar jag B då? Ja, jag håller på att springa till min motorcykel här fortfarande, för den får ha gått helskotta. Så blir det. Det är ju, den enda som är värd att köpa, det är ju MK2 egentligen. Ja, för fasen. Men så här enkelt kan det inte vara. Det måste hända något mer efter det här. Jag tror det blir 4 till sen. Ja, okej. I think. Men ingen tid på oss heller. Nej. Det är ju skönt. Ja. Jag åker till D. Jag tar C. Ja. Du har tagit 2, va? Ja. Ja. Dags att preppa en high snart kanske. Ja, vi måste ju göra det. Tjäna lite kosing. Ja. För det är alltid nice med kosing. Vi körde väl sneaky sist, ja. Vi kan ta aggressive den här gången, för den är roligast. Ja, ja, absolut. Spräng upp, kasta valvet underifrån och kuta in och ta guldet och bara haha, säger man, haha. Hoppas på att få diamond. Det har jag faktiskt aldrig fått. Jag tavlor har jag fått ett par gånger nu på tenare tid. Jaha. Tenare tid. Tidare tid. Nu spränger den. Ja, jag är framme vid den här. Visa dig. Så. Och... Aj. One left and we move on to the big target, sa jag. Fan, de jagar mig, de här rackarna. We have to finish them off. Okej. LS State Gas Company. Ja. Precis, vi ska till hamnen nu tydligen. Så är det hamnen? Är det där bossen är? Ja, precis. Ja. Nu är draken där borta. Jag kör full rulle. Full carrot. Full morot. Ja, exakt. Det är full morot. Man doppar den i alkohol. Ja. Och den bara, wow! Vet du vad jag köpte idag? Jag köpte, jag tror det var 15 år gammal whisky. Eller var det 18 kanske? Oj. Jag tog en sån här testkit. Som man får 4 flaskor i olika årtal. Ja, men det var så här, 4 små flaskor. Jaha. Så var typ en på 18, en på 15, en på 12. Sitta i morgonrock i... Ja, i rökrock. Ja, rökrock ska det vara. Den här har vi gjort, det här känner jag igen nu. Har vi gjort det här? Ja, det här känner jag igen. Jag har ingen aning. Jo, det har du när du väl ser det här. Då vet du. Du, och du, det var inte på PlayStationet. Nej, det var inte det. Det här har vi kört. Vart är du någonstans? Jaha, du är i det här. Då har vi kanske kört alla Miss Baker då. Jag vet. Jag har ingen aning. Det var för länge sedan vi körde de här. Ja. Jag håller på att peppra här. Ja, gör det. Du, det går mycket bättre för dig än för mig. Du kan ju vända i luften och... Ja, exakt. Det här går inte jättebra. Hoppa där också. Men sen är det slut på missiler den här. Hur är det då? Då får du skjuta med andra vapen. Ja, precis. För jag kan ju inte skicka tillbaka den här. Nej, precis. Sikta på något. Så. Sikt on something. Nu är den slut. Sikt on something. Oh, jäklar, jag är ju nästan död, säger jag här. Bara otäckt. Kan man uppgradera den här så att den, man kan ha mer missiler igen? Nej. Det var synd. It's only 30. Ja, nu är jag uppe på ett tak här. Nu ska jag fan snipra. Ja, men det låter bra. Wow! Fan, får jag till på. Den där helikoptern, var tog den vägen? Jag ser den inte. I sprängde one helikopter. Ja, det... En kvar någonstans här på kartan. Alltså, det går ju åt halva stan för att vända i luften med den här. Asshole! Men där är helikopter, jag ser den. För jag ser den inte, den måste vara jättehögt upp. Jag ser den inte, jag ser den på kartan bara. Antingen högt upp eller långt ner. Jag klättrar upp här. Vänta nu, står den? Den stod på marken! Men vad fan! Det var därför vi inte såg den. Den hade liksom gått sönder men inte exploderat. Nej, precis.
Jäklar vad jag blir beskjuten när jag flyger över. Ja. Det här var lite läskigt faktiskt. De är ganska många. Ja. Nu åker jag på ett hustak här och ramlar. Vad bra. Se om jag kan komma ner här utan att dö då. Hoppas inte jag dör. Ah! Plutt! Du bara mörsar som fasen där borta. Ja, jag spränger skiten. Jag försöker mest kontrollera motorcykeln. Det går jättebra här. Kan jag komma upp på de här silosarna kanske? Eller vad det nu ska föreställa. Skjuta han i skärten där, ja. Ja, gör det. Nej, här törs jag inte landa och det är ju dö. Oh! Alla är nedanför mig nu. Ja, jag ska försöka ta mig upp på vägen här igen. Nu kommer det in bilar. Inte ner i vattnet. Det var jättesvårt på den här motorcykeln. Here I come! Sa han då, där nere. Ja, ja, men det är en klassisk GTA-grej. Ja. Och sen kan, så ibland kan de skrika bara... Yeah! Jäklar vad många det blev när jag kom nära. Ja. Det här var ju betydligt fler än vad det var nyss. Jag klättrar också upp på en silo nu. Ja, jag försökte ta mig dit, men det gick inget bra. Suck my lead! Här hade vi en. Låt som att du skriker när du säger den här repliken. Okej! Ja, exakt. Man gör lite ont. Nej, det... de här. Jag måste fan ner. Alltså, jag kan inte se någon. Ja, jag har ett par här som jag ser i alla fall. Där hade vi en till. Och... fast de är väldigt bra på träffar, känner jag. Ja, de har ju jättebra auto-aim. Ja. Så fort jag ska skjuta på någon så hinner de skjuta på mig först. Precis. Se om jag kan träffa den där. Och sen måste man skjuta dem tills man ser att man får RP. Då vet man att de är döda. Vilken fin mössa du har, Softies! Ja, tack så mycket! Ja, du tänkte skjuta bilarna eller? Nu kommer helikopterna. Ja, yes, ta den. Kasplow! Dubbelsmäll! Ja! Men ser vi nog... Det är ju en tanker här som... Eller? Är det en gubbe här nere som vi ska... Är den där inne? Den är inne, ja! Ja! Nu är det klart, va? Ja! Ja, men då så. Får vi se ifall du inte får 50 000 nu då? Mm. Extra. Jag tror inte jag får det. Hoppas det att det är fett med betalt. Fett med pengar. I'm känning igen this mission. This mission? Ja, mission! Har du fått den där bilen på PS4? Den som står i... Den skottsäkra? Ja. Ja, den Kuruman, eller menar du den... Nej, den man får av att köra de här uppdragen. Nej, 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 det har jag inte. Är det du som har startat uppdragen? Nej. Men jag tror inte vi har kört alla där heller. Aha. Jag hörde att man måste starta dem och man måste köra dem i rätt ordning och att det skulle vara hard, men jag vet inte. Nej, man hör det, men det är ingenting som Rockstar säger. Nej, nej, precis. Men det är säkert så. Det är bara att de har gjort det så. Det låter vettigt i alla fall. Ja, jo. Så det blir en sorts story på det. Ja, precis. Men då kör vi den sjätte och sista nu då. Ja. Fick vi för det här då? Ingenting? Står ingenting. Det kan vara 13, för jag har 13 900 på mig. Och jag födde över innan vi började. Ja, refund. 13 900. Ja, står det så för att det är pengatvätt. Ja, precis så kan det vara. Då ska vi se jobb. Inte my jobb. Här och sen... Majjobb, det är ju Majbjörns kusin. Ja, just det är det, ja. Nu kan du ringa in din... Okej. Okay. Nej, fan också! Ja, det var bra att du sa det. Då går jag ur här igen. För den... om det nu är... Om det nu är något sånt som det här, då är det ju extremt mycket lättare med den. Ja, jag ringer in en ny och pressar också så jag får mer mesurer. Jag undrar om inte den blir liksom bara för att den vart resettad nu när man bytte från ett mission. Mm, kan vara så, men det är också Rockstar. Ja, så man vet inte. Nej. Nu det har låter jag som att det gör jätteont när man slår på de här metallskyltarna. Så låter det som att det gör jätteont. Slår du med handen?
Ja. Ja, ja då kan jag tänka mig att det gör ont också. Inte bara låter så. Då ska vi se. Ja, just det, vi körde på hard som vanligt för att få mer pengar. Ja. Och då fick vi 13 bara. Ja, det är inte så mycket. Det är något som i Half-Life när man tar liv. Just det, den där, ja. Om vi inte hade haft bra... Alltså, om vi bara hade haft en random bil ifrån vägen så hade det varit mycket svårare. Ja. Och det tar jättelång tid också för den delen. Vi är ready for a tough negotiation. Ready, så känner jag det här också. Det beror på... Ja, jag vet. Och sen cutscene klickar vi bort. Ja, hej då cutscene. Vad snyggt han står där. Oj, vad fort det gick. Där, ja precis, nu är vi inne med har vi varsin bil? Ja, då det här känner jag inte igen, det här är nytt tror jag. Det är ju folk i bilarna. Jajamän, jag har en tant här med vitt hår. Jag har två pers. Ja. They have been trying to buy the casino. When's that? Duggan. Jaha, det var textat. Ja, pratar de med din bil också? Ja, det är hon som pratar. Pratar hon om dig också? Nej, det är inte en tjej. Nej, okej. Okay. Då pratar de olika här då. Säger säkert samma sak. Ja, det tror jag. Mr. Chang is expressing his frustration. Rockstar, de är så kära i sina dialoger. Ja, det är de. För mycket så att man måste lyssna på. Alltså, varje gång man kör high så måste Lester babbla. Ja, och ingen lyssnar. Som håller på att köra ifrån snuter. Och så bara, someone said tequila! Det här kommer jag inte ihåg faktiskt. Jag vet inte vad vi ska göra riktigt. Nej, det står ju inte. Vi ska köra. Det är kul. Oj. Kan jag rejsa lite? Mina rutor rök i den kurvan. Det gör inget. Det ser ut att vara varmt. Ja, nu står det. Vi ska till mötet här. Ska vi... Ja, vänta nu. Vi ska nu upp till den där gården där vi var och sköt folk. Ja, vad kul vi ska ha. Om det är det jag tror att det är så är det här skitsvårt. Ja, men det kommer gå bra. Vi kommer lyckas med det. Ja, det tror jag. Gå inte ut och dö bara. Nej, precis. Jag tror att det är det i alla fall. Jävlar, rätt in i stolpen. Hon säger ingenting. Hon är helt knäpptyst. Så jävla dum AI. Jag vill också dra en liten stund här. Jävlar vad du flög! Fan vad de skrek i bilen! Nej, inte hos mig, jag var helt knäpptyst. Mina passagerare är lite räddare än vad dina är. Ja, min är så van med att åka med mig att jag är idiotkörare. Ja. Och jävlar upp på två hjul! I kurvan? Ja, jag körde på två högre hjul. Fräscht! Var lite tung den här bilen i kurvorna, känner jag. Ja. Fan. Jaha, det är vingården. Ja. Du tänker väl på det vanliga uppdraget man ska ha till herrgården, kanske? Och det kommer helikoptrar och sen kommer det in gubbar med kulsprutepistoler, eller vad säger jag, bilar. Exakt. Det är ett av de första. Nu är jag upp och ner här. Jaha. Ja, men det är ingen fara. Nu sa hon någonting i alla fall. Usch. Säkert något taskigt. Usch! Ja, säkert något taskigt. Ja. Oj, jag vill köpa här. Gena lite. Nej, inte så bra. It's up here, son. Då provar jag. Ja, precis. Kör upp där. I'm trying. Kom igen då! Det går så bra! Jag ska också upp här. Upp i vingården, bara. Ja, fan, det gick ju det här. Så smått, vet du. Drive you to the vineyard. Snyggt. Nu kommer jag in här. Hej, hej. Hejsan på dejsan. Fan, är Snorkejsan. Nej, jag får inte ta upp vapen. Oh my god. Jag måste köra in här till vänster tydligen. Jaha, jag parkerar på handikapp där lite snabbt. Ja, det. Go into the cognoset. Ska vi in? Är det här? Nej.
Vad är, vänta nu, är det bil? Är det bilarna? Ja, det är det ju. Jaha, måste vi åka in och ställa oss där? Ja, vi ska sitta i dem. Ja, vi måste ställa oss på pluppen här. Ja, jag står på min plupp. Nu! Nu är jag på min plupp. They're here. Waiting for you out on the terrace. Varför lät han misstänksam för? Ja. See what all those private military investments have got. Ja, det här känner jag verkligen inte igen. Jo, men det är den här. Det här kommer också helikoptrar och blir ett jävla röj här. Ja. Jag har för mig att det kommer en sån helikopter med missiler. Ja, såklart. Ja. Kan man skippa det här? Han älskar Kina ända sedan han åt sin första eggroll, sa han. Ja. Det är det som avgör det. Ja. Väldigt disiga glas de har. Det är ju typ... Jag vet inte fan, det är ju inte vatten, det är inte vin. Ja, det var rödvin han hällde upp. Ja, nu är det lite rött. Ja, uppe på. Kan man snälla escapa det här? Nej. Buffalo Bill. Mr. Chang's very sorry, but för de vill väl köpa kasinot och han vill inte sälja. Någonting sånt där. Är det Duggan-familjen som äger kasinot? Jag vet inte vilka Duggan är. Är inte det han? Nej, jag tror det är han som vill köpa. Aha. Jag tror det. Uncle Duggan. Very good. Just follow me. Nu blir det ös snart. It's gonna be O's. A ball buster. Vad sa O's? O's, ja. Ja, ös! O's! Yes! You're gonna O's this joint. I don't give two fucks about who your family is or how many ninjas you got up your sleeve. Hör du? Tamada Shusea? Shusea? Ja, precis. Oh, jävlar. You don't get to pull a gun unless you're willing to use it. But oj då. Tänk om vi är där då. Now, when I return, we will continue this conversation as gentlemen. Han blev rädd. Ja, det blev han. Thought I ain't a gentleman. Shoot the bastards. Han blev jätterädd, jävla fegis. Ja. Nu mörda! Protect us. Släpp! Kan ni ge fan på? Aj, aj. Åh, jävlar! Jag skjuter piloten. Där, ja, bra. Det kommer massor med folk där nere nu. Nere, ja! Det gjorde det! Upp för trappen där, ja. Om vi kan släppa ut skjuter mig i ryggen. Fan, där. Jäklar vad de skjuter på mig! Ja! Helikopter, jag tar han. Så. Ja. Han kommer klockan nu. Jag hinner ju inte ens komma ut ur menyn med armor först att den är bortskjuten. Nej, visst. Jag springer bakom huset någonstans. Ja. Aj, där dog jag. Jäklar, det var inte bra. Det här är inte lätt. Nej, det var helt tvärtom. Wow. Det var skitsvårt. Ja. Vilken knapp. Q sätter man med, just det. Det är folk precis överallt. Och ja. Om vi ska stå bara in i hörnet här, typ. Jag tror nästan det, va? Så vi har lite cover från något håll. Där, bullpup! Upp. Gå in i mina skott! Alltså, Jesus. Jag sätter mig här, tror jag. Ja, gör det. Proximity mine! Och så proximity mine! Armor? Fan, nu börjar jag bli dåligt på armor här. Ja. Men vad? Det är ta lite armor. Inventory. Det är så jävla bra system för att ta armor. Ja, men nyen är alldeles för sega för att göra det här on the fly. Ja, och jättedumma. Nu kommer till helikopter. Ändå så är det så här en vital grej för att överleva att sätta på sig armor och äta godis. Men de har gjort det så jävla krångligt de kan. Ja, kommer det in en bil här nu? Nej, det var på andra sidan. Ja, det kommer helikopter däremot. Ja, den är jag lite rädd för. Byter vi minigan, den andra låter mycket mindre. Ja. Nej, håller man den här längre nu? Det verkar så. Jag kan inte...
Ja, den hänger man längre ner. Jag kan inte skjuta över den här kanten med den andra. Flytt yourself then. Det känns lite säkert att stå här i hörn. Ja. Do your bästa. Ja. Kan du... Där. Där peppar skiten upp. Ja, just det, vi ska skjuta han så han inte blir... Vi har ju mätare på han där. Ja, men det är lugnt. De ligger och gömmer sig. Kan den där helikoptern bara dyka fram? Ja, hoppas det. Fast den står... Varför? Där. Den kommer bara hänga där, tror jag. Varför brinner det där? Jag vet inte. Kastade du någonting? Nej. Oj, så många de är. Kan de komma runt hörnen nu då? Ja, nu kommer de där. Ja. Nu drar de. Vi undrar om vi ska följa med dem nu. Jag vågar inte riktigt än. För dör de så är det ju over. Ja, precis. Ja, vi honkar på dem. Ja, får nog göra det. En sån här uppdrag vi egentligen ska köra på typ easy. Ja, jo, det är ju det. För det här är riktigt svårt. Sprängs då! Jag ser dem inte. Jag bara skjuter därifrån. Det kommer skott. Oj, vad? Jaha. Är det folk där? Är det en här? Alltså en. Jag tänkte bara skjuta så han inte kommer i ryggen på oss. Ja. Ser inte de som är kvar här. I'm a fucking marine. Där. Titta fram. Men. Och där nere då. Sitter han i bilen eller sköt jag så den rullar iväg? Bakom knuten bara. Där dog han. Oj. Jaha, ska vi åka? Så. Vänta nu, måste vi verkligen ha... Kan vi inte ta en sån här annan bil istället? Finns det ingen med... Har vi sprängt alla? Jag för mig att det ska finnas en sån med gevär bakpå. Ja, vi måste åka den där, ja. Ja, för det står just det bilnamnet. Ja, det har pluppen där på den där. Ja. Take us to Pacific Bluffs Country Club. I drive. Ska vi se. Var ska vi? Men det kommer gå bra. Vi ska... Jag kör ner här och sen till vänster. Nu är AP-pistolen ready här. Vi ska ner på västkusten. Vi ska åka motorväg. Helikoptrar! Två stycken. Ja, de skjuter nog troligtvis bara. Så det där kommer vi klara. Jäklar! Ja, och här är roadblock. Ja, jag kör. Snyggt. Det här helikopterna vet jag inte om jag kan få ner faktiskt. Nej, vi kanske borde stanna och skjuta dem. Med bazooki. Undrar om man törs det. De skjuter jäkligt fort. Roadblock! De hade inte tänkt att man kunde åka vid sidan. Nu drar jag fram en sticker så ska jag lägga det på nästa roadblock. Ja, nu blev vi jagade av en bul här också. Ja, här kommer den till. Någonstans. Det är den här framme va? Ja. Oopsie daisy. Åk ifrån den. Spräng han. Lucy here. Snyggt. Ska vi bara ta lite sån här. Buddy armor. Buddy armor. A buddy. Och på vinan. Gotcha! Det kommer gå bra. En kilometer kvar bara. Vi ska ner här bara va? Ja, precis. Snart. Det är väldigt nära. Det kommer gå jättebra. Vi kommer klara det. Kommer gå galant, ser du. Helikoptrarna är inte efter oss längre, tror jag. Okej, skönt. Ja. I said it! Här ska vi ner. Har vi verkligen klarat det här helt ensamma? Ja, jag tror fan det. Det ser så ut i alla fall. Ja, visst. Ska nu så. Vi är bäst på att spela. Det verkar så. Transaction pending. Det känns som att det här måste ha gett mer pengar. Ja, för det här var ju jättesvårt jämfört med den andra. Men nu borde alla vara klara, men jag kommer inte få
bilen. Nej, precis. Antar jag. Det hade ju varit häftigt. Fan, inte värt det. 17-8. Rack up! Nej, jag tror att jag gjorde av med mer ammunition än ja. För det här priset. Det gick ju åt ett par skott med minigun och ett par tusen. Ja, den är skitdyr. Ja. Nu ska vi se om det blir någon speciell sekvens nu då, eftersom det var sista. Då blir det, hammare kör man, som när man har klarat heisten. Party. Ja, då är det låten som går, hammare kör man, på kasinoheisten. Ja, ja. När vi kommer tillbaka till arkaden och så bara, hammare kör man, ja, för det är ju den någon jäkla låt i som det inte är i de andra. Ja. Oh. Där ja, duktiga vi var. Okej, det var ingen sekvens alls, förutom den där lilla fula där. 50 000! Ja, du fick den extra bonusen nu. Ja! Jag måste bara kika här. Men jag har inte fått pengarna än. Jag får gå in och kolla transaction log på banken för att se dem. Ja. Jag tror det sätts direkt in på kontot. Det kommer inte in på fickan. Nej, så var det nog. On the fike. Men det borde ändå ploppa upp i hörnet, tycker jag. Ja, det gjorde det. Ja, det gjorde det inte för mig. Jag var tvungen att gå in och kika. Så. Det gjorde det inte på den förra heller. Konstigt. Okej. Ja, det stod faktiskt där uppe i högra hörnet. Jaha. Då så. Men det var allt idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna lite tumme upp. Och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så yes, kommer vi att höras i morgon. Hej då. Hej då.